Jo, Edgar Ström, hennan jo, det var han här, grannen min, Bureinar, som det hade börjat krackla med vattnet hans i kojan. Nå, så han lagade sig ut han till brunnen sin, vi körde ner den långa stegan. Han började ner klar och grejer, vet du, med slangar och kopplingar och aggregat som fanns den här brunnen. Nå, när han var klar trodde han så stegade han iväg upp, vet du, och halvvägs upp så rasade ju stegan ner och gick sönder i bitar. Och där fick han ju det som krävla på, han vet, på hjälp bara, men var ingen hemma, var ingen som hörde. Och han hörde ju på och hörde på, vet du, kärringen hans Elsa kom ju hem, och hon hade varit på sån här stekpanneföreningens årsmöte och blivit vice direktör och grejer. Hon funderade, var är han där gobben då? Tänkte hon, ja, han är väl ute och super, men han är väl Edgar i vanlig ordning. Så nå, så skit i han, och hon gick och la sig sen då på kvällen, och där i brunnet hörde jag, vet du, Burena höll på kavera, vet du, och simma, vet du. Det var tång och alger och bedrövlighet, vet du. Nå, till sist lyckas han ju komma upp på några vänster, klättra långa vägar, kom upp och ut på backen, vet du. Han såg ut som ett träskmonster, vet du, blöt, vet du, det hängde alger runt nackan på han, vet du. Det såg ju hemskt ut. Nå, så han kom och klafsade, han vet, så stod det vägen till kojan, slet upp dörren in till byggningen. Nå, då hade ju kärringen Elsa vaknat tidigare, vet du, och hörde det var något konstigt på backen och lura ut genom fönstret, och fick ju se ett träskmonster som kom stolande, vet du. Så hon fram med nya stekpannor, vidiga, vet du, med tung och bra handtag, vet du. När sen Burena klev in i farstun, och då smalde ju duktiga tag över skallbasen på han, vet du. Han är kull och avdånagare blev han, vet du. Elsa hämtade en hink med vatten och kastade i trynen på han, han vaknade upp, han, vet du. Och hade ju fått en riktig bura, ja, nog är vettlöst. Så det här, och han blev ju släpat i sängen sen, och det gick nog bara bra. Men av det här ska man lära sig, man ska nu gå ner och tövla brunn med, man behöver inga. För då kan man få slag på huvudet. Jo, precis, jo. Tack och hej, jo.